Hey Jag Hutteringo. By Arstransada. Jag vet vad dar dit nam. Isabella. Jag tog med mig I minutes vaska antidnik som heter nasen och entel tidnik som heter disk shop. Far jag lossa din nasen tidnik. Vist har. Tak vi mastanka pat overlevd the vikan intrika salt vatnet vikan torsti jalos. Ajda jag rakodrika salt vatnet a and jagar so torsti. Din idiot.